Och jag tittar in i kameran också och välkomnar de som följer det via streaming, det här evenemanget. Så det här börjar vi på småningom. Mitt namn är Simon Gripenberg och jag arrangerar en seminarie därför att jag tycker att det finns mycket av de stora ödesfrågorna som inte riktigt tas på allvar i samhällsdebatten och det här, ofta i marginalerna i media. Till exempel en färsk notis här om att USA tillåter oljeborrning i Arktis i den här storleken. Och jag tycker jag reagerar på sånt att det som jag känner är viktigast så det är oftast smått i marginalen. Så jag tänkte att med det här seminariet skulle vi försöka delvis råda bot på den saken då. Och trots att det är allvarligt tema så har jag tänkt att det ska inte vara som ett katastrofseminarium primärt utan vi börjar med att diskutera problemen och så under dagen så hoppas jag att vi kan nu stoppa lite de här frågorna och på ett konstruktivt sätt kanske till och med diskutera lösningar på det. Och sen så det praktiska saker så i och med att ni är så många så vi möblerar om här lite så vi har lagt bord i bakre rummen och dit. Så vill ni ha det här kaffe och dricka och på lunch serveras salta pajer och sallad. Så då får ni köpa och ta med er till bakre rummet. Men det här, jag hoppas att vi inte liksom avbryter föreläsarna medan de håller på utan att vi koncentrerar oss på det här. Man försöker det här. Det kommer att vara små pauser fast det i programmet står att det är en timmes föreläsningar så kommer det att vara lite kortare. Så det finns utrymme för det här att handla någonting här. Och samma med frågor. Att jag önskar att inte ni avbryter vi som pratar utan vi tar de här små pauserna. Så får ni ställa frågor. Vi kan ta diskussion. Det finns utrymme. Och sen det som inte vi hinner med då så sparar vi till paneldiskussioner på slutändan. Och jag behöver kanske inte säga att ni ska stänga av mobiltelefonerna så att vi blir störda här. Programmet så har ni på stolarna, det där, i vilken ordning föreläsarna kommer att prata. Och vi har ju ett program så det här, vi ska försöka hålla det starttiderna ganska så exakt. Och, ja. Jag tror jag kommer ihåg det mesta. Så vi börjar med Göran Ekström. Han får presentera sig lite kort. Tack. God morgon allihopa. Allra först så vill jag rikta ett tack till Simon Gripenberg för att han arrangerade det här seminariet som jag hörste. Där ska jag prata närmare. Det här seminariet som jag tycker behandlar helt enkelt världens viktigaste angelägenheter. Det är alltså Göran Ekström från Vasa och jag ska prata om djupekologi och också försöka ge en överblick av den här nödsituationen som både världen och mänskligheten befinner sig i. Vi vet alla de här klimatförändringarna, artutrotningarna och havens föroreningar och växande avfallsmängder och folkvandringar, krig och oroligheter och instabilitet överhuvudtaget i hela världen och inom mänskligheten. Jag ska försöka med en överblick av den här situationen och spåra orsakerna bakom den och också försöka lite skönja möjligheterna att rädda det som räddas kan för att vi är redan mitt in i den där katastrofen egentligen. Det vill jag säga här i början att all kritik som då finns i mitt anförande så är kollektiv kritik för att vi är alla med i det här, vi är alla i samma båt, vi medverkar alla på ett eller annat sätt både på gott och ont så att det ska vi komma ihåg att det kollektiv kritik som vi bör uttala och vi ska vi är alla med som sagt.
ganska mycket så handlade mitt anförande om sambandet mellan ekologi, ekonomi och etik. Men jag kommer inte att gå in på några detaljer i någon del av de här ämnesområdena, utan hålla mig på en ganska sån här allmän nivå, inga detaljer. Det är onödigt att krångla till det, för att så som jag ser det så är det ganska enkelt sist och slutligen. De stora sakerna, de är enkla, så det är onödigt att krångla till dem. Och i den här nödsituationen som då både ekologiska och sociala nödsituationen som vi befinner oss i, så ser jag det är två huvudorsaker till den här situationen. Den ena är den stora överkonsumtionen, alltså den här användningen utan naturresurserna som globalt idag är en och en halv gånger större än vad jorden klarar av utan att utarmas. Och den andra orsaken, det här är liksom den ekologiska delen av den här nödsituationen. Den andra orsaken till den situationen då som mänskligheten befinner sig i, så är den orättvisa fördelningen av de här naturresurserna. För att det på det sättet idag att det är en femtedel av jordens befolkning använder 4/5 av naturresurserna. Och det är ju då de här industrialiserade länderna, överkonsumerande länderna som utgör en femtedel av befolkningen som använder den här 4/5, alltså dit och Finland och Sverige och andra nordiska länder och hela Europa ungefär. Men fördelningen är i alla fall den att en femtedel använder 4/5 av naturresurserna. Och de här båda orsakerna, både den här liksom överkonsumering eller över exploateringen utan naturresurserna och den här orättvisa fördelningen, de är båda så stora saker att det ensamma räcker till för att orsaka kollaps om inte blir någon ändring på det. Men dessutom så förstärker de varandra. Den här ekologiska och den här sociala situationen eller de här problemen förstärker varandra. Så vi är en sån här, vi är en störtspiral. Och det där, vi måste snabbt åtgärda de här båda grundorsakerna. Alla forskningsrapporter som jag har läst under de senaste åren, så de ger mänskligheten bara några årtionden på att få en total omändring för att vi ska liksom undvika den största katastrofen. Men de här siffrorna som jag nämnde, det här en och en halv gånger större konsumtionen vad jorden klarar av och en femtedel använder 4/5 utan naturresursen, det är små enkla siffror. Men för att få riktigt grepp om de proportionerna så har jag för mig själv så har jag lekt med sådana här byggklossar som jag tog med hit nu också, som representerar de naturresurser som mänskligheten använder under ett år. Hela mänskligheten, alltså hela jordens befolkning använder under ett år. Här det är 20 stycken det här. Och om fördelningen är sån då att en femtedel använder 4/5 av det här, vi kan kalla dem resurskuber, så betyder det att den här överkonsumerande minoriteten så använder så en femtedel av 20, så är 4, så det är 4 gånger 4. Så den där överkonsumerande minoriteten använder 16, 4 gånger 4 är 16, använder 16 utav de här resurskuberna. Om jag staplar upp dem här på bordet på ett sånt sätt att varje stapel, det är lika mycket folk i varje stapel, så då ser man hur den där fördelningen ser ut. Och när då börjar den här konsumerande femtedelen, så i den här första stapeln så jag ska få 16 kuber att hållas på varandra. Här är vår andel. Vi som,
utgör minoritet av jordens befolkning. Och resten, det som då allmänhet kallas tredje världen, så de delar på de här fyra återstående. Men det är lika mycket folk i varje stapel. Så här ser den här delningen ut. Den är ju inte så här kantig i praktiken, utan den här toppen är vass och den går ännu högre upp. Och det här slutet här nere, så det går ner till noll, så att de som har det minst så föds utan, de har ingenting och dör utan någonting. Men i princip allt som är med sådana här byggklossar presenterat, så ser den här fördelningen ut på det här sättet. Då kan man ju fråga sig några frågor om den här fördelningen. Om vi är medvetna då också att det här är en och en halv gånger mera totalt sett, så är det här en och en halv gånger mera än vad jorden klarar av utan att utarmas. Så vi kan fråga då att finns det någon logik i det här? Finns det någon moral i det här? Det är väl ganska lätt att svara på de frågorna. Det finns varken logik eller moral i det här. Följande fråga kan vara att vad gör vi åt den här situationen? Vi borde, vi vet i princip att det är så här, vad gör vi? Jo, vi försöker som 17 kämpar för att höja på den här egna stapeln. Det är vad politikerna står och ropar om. Konsumera, konsumera, köpkraft, köpkraft. Mera, mera, producera, producera. Vilket är det mest vettlösa och omoraliska rådet man överhuvudtaget kan ge i det här tillståndet som då jorden och befolkningen befinner sig i. Men vad borde vi göra istället? Eftersom det här är en och en halv gånger för mycket, så borde vi ju åtminstone börja med det. Eller en sak som vi måste göra, så är att vi ska minska på den här konsumtionen. Vi ska ta bort det som är för mycket. Och då enligt matematikens regler om 20 är en och en halv gånger för mycket, så är det någonting mellan 6 och 7 kuber som vi måste ta bort. Om vi nu är lyckliga, så tar vi bort 6. Då uppnår vi en situation som är någorlunda ekologiskt hållbar. Men då har vi fortfarande den där sociala orättvisa som är också ohållbar. Som är också grunden till många problem som vi ser idag. Så det är inte bra så här ännu heller. Så då måste vi också börja med en omfördelning. Tills vi kommer till kanske någonting, jag vet inte om det syns lite i det där bakersta raden. Tills vi kommer till någonting i den här stilen. Helt jämnt behöver det inte vara, och det kan inte vara heller. Och det behöver inte vara för att omständigheterna på olika ställen på jorden är annorlunda. Det är olika, klimatet är olika, temperaturen är olika, miljön är olika. Men någonting i den här stilen, så om det blir rättvist fördelat, så det här skulle redan vara bra. Då har de som har haft minst, så har i alla fall dubbelt mera. Och sen kan vi fråga oss att vad blir det för oss då, som är i den här stapeln. Vi hade 16 resurskuber först. Vi har gått ner till 4, och så vi har gått ner till en fjärdedel av vad vi startade med. Vad betyder det här för vår del? Betyder det en återgång till stenåldern, ett liv i nöd och elände, eller vad betyder det? No, det betyder nog varken stenåldern, det betyder inte ens medeltiden, utan den här nivån av konsumtionen per person hade vi i Finland i början på 1960-talet. Efter det hade fyrdubblats. Och jag och kanske några andra här i publiken som har varit med på 1960-talet, så kan intyga om att vi levde mycket bra då redan. Och det fanns till och med en viss mängd av lyxöverflöd också. Så det finns ingenting som säger att inte vi ska kunna klara av det här. Om vi gör det förnuftigt, om vi gör det balanserat och rättvist. Och vi kan då liksom ställa en sån fråga, att vad är det som lämnar kvar? Och vad är det som vi har tagit bort? Om vi gör det på ett sånt sätt att det är det onödiga
det totalt onödiga och det ohälsosamma och det skadliga som vi tar bort. Och vi lämnar det som är nödvändigt och balanserat och bra. Och det är fullt möjligt att göra det på det sättet, för det är just det där onödiga och det där skadliga, det är det som har växt. Inte våra liksom basbehov har ju inte förändrats, utan det är det där onödiga och det där skadliga som har mångdubblats. Och, så att om vi gör det förnuftigt, så borde det vara fullständigt möjligt att vi kan skapa ett samhälle med den här konsumtionsnivån som är bättre än det vi hade på 1960-talet och bättre än det vi har idag, även för människan. Varför? I princip så vet vi det här. Största delen av oss i alla fall vet i princip, så kan man fråga att varför fortsätter det precis som förut i alla fall? Varför händer ingenting? Jag har kommit fram till att det är tre orsaker till varför det fortsätter på det här sättet. Det ena orsaken är att vi är närblinda. På det sättet att vi är mitt i det här skeendet. Vi har våra vardagliga bekymmer och problem. De kommer och går så livet går berg- och dalbana. Det är bättre tider och sämre tider. Och svåra dagar och lätta dagar. Och vi är mitt inne i det där. Så vi har svårt att skilja på de här stora helheterna. De här stora trenderna som globala stora helheterna som går åt ett och samma håll. Vi har svårt att skilja på de där små vardagliga bekymren och de där stora. Eftersom vi är mitt i. Och kanske finns där en tendens att vi blundar. Vi orkar inte med andra än de här vardagliga problemen vi har. Men i alla fall det här närblindheten, eftersom vi är mitt i det, så är det så svårt att se de här stora sakerna. Så det är en orsak. Den andra orsaken är att mänskligheten har byggt så länge redan, det är 100 år redan, åtminstone efter andra världskriget, alltså över ett halvt sekel, så har mänskligheten byggt på de här grunderna som vi har idag med den här teknologiska utvecklingen och konsumismen och ekonomiska tillväxten. Vi har byggt så mycket på det här att det fordras så enormt mycket att börja omforma det och börja liksom demontera det här, så att det känns liksom för stort. Vi har byggt så mycket på det. Och också psykiskt är det krävande att medge att vi har gjort ett enormt stort misstag och nu borde vi sluta med det. Det kräver så mycket, och eftersom inte någon har egentligen de där lösningarna på sina fem fingrar att så här gör vi så blir allt bra. Så det känns stort. Så det är också en orsak. Och den där tredje orsaken då, så är de här värderingsgrunderna som har varit fel ända från första början när den här utvecklingsriktningen har den där kommit igång. Och det ska en stor del av resten av det här anförandet handla om de här värderingsgrunderna. Jag ska först berätta om en liten diskussion som jag hade för ett antal år sedan med en svensk miljöaktivist, när vi funderar just på de här sakerna. Hur ska vi få igång den här stora förändringen? Vi kom ju ganska fort fram till det att politiken måste helt och hållet få en ny inriktning. Politiken måste ändras. Sen funderade vi på det, att men hur ska vi få politiken totalt förändrad? Så kom vi fram till att vi måste ju i princip byta ut alla politiker, för de är invalda på fel grunder allihopa. Allihopa har liksom blivit invalda för fel uppgifter. Att vi måste få politikerna utbytta allihopa. Så kom vi ju till den frågan då, att hur ska det gå till? Så var hans sista kommentar att tja, vi måste väl helt enkelt byta ut folket först. Och jag lämnar och funderar på det där
och det är helt rätt, och det är egentligen det som det handlar om och det här resten av mitt anförande, tror jag. Inte att byta ut folket fysiskt, men mentalt, alltså att få helt annorlunda värderingsgrunder. Och, värderingsgrunderna har jag, de kan ju delas in på många, många olika sätt, men jag har för enkelheten skulle dela in dem i tre kategorier. Den ena är teknik- och ekonomicentrerad värderingsgrund, den andra en människocentrerad värderingsgrund och den tredje en livscentrerad värderingsgrund. Och det var ganska lätt att konstatera att det vad vi har idag, så den är totalt ekonomicentrerad. Jag hade i det här min indelning så teknik- och ekonomicentrerad. No, tekniken och vetenskapen och teknologin har ganska stor betydelse. Den hade väl någon form av självändamål här i slutet av 1800-talet när den här utvecklingsoptimismen börjar. Men så som det är idag så spelar tekniken en underordnad roll också. Den tjänar ekonomin, den också som allt annat. Vi behöver inte annat än slå vilken dagstidning som helst, lyssna på vilka nyheter som helst eller titta på vilka nyheter som helst, så blir vi fullständigt övertygade om att det finns ingen annan värderingsgrund idag än ekonomin. Och det ska vara ekonomisk tillväxt i vilket pris som helst, så både människan och naturen offras. Så att det är det vad vi har idag. Och om den här människocentrerade värderingsgrunden vill jag säga något annat än att inom vissa ekologiska kretsar så anses det att det den som är åtminstone en del av problemen, den här människocentrerade värderingsgrunden, och att det här samhället skulle bygga för mycket på sån här människocentrerad synvinkel. Men det håller jag inte alls med om, utav två orsaker. För det första, det som jag redan sa, så den här värderingsgrunden som vårt samhälle bygger på nu, så den bygger inte alls på humanism. Den är inte alls människocentrerad, utan den är totalt ekonomicentrerad. Och den offrar människan likväl som naturen och allt annat. Och den andra orsaken varför jag inte tror på, eller varför jag inte tycker att det är sant, att det skulle vara något problem, så det är att den här människocentrerade värderingsgrunden och den livscentrerade värderingsgrunden som vi kommer in på närmare snart, så de är förenliga. Om vi tänker tillräckligt djupt och tillräckligt långt så förenas de. För det som är bra för naturen, för biosfären i helhet, mångfaldet och allt friska naturen, det som är bra för naturen så är bra för människan. Det är så enkelt. De är totalt förenliga. En människocentrerad värderingsgrund som inte beaktar livsmiljön så är inte människocentrerad, utan det är någonting annat. Ja, helt allmänt, om vi tänker på inte bara på människan utan på alla levande arter. Så, vad är det där grundläggande motivet för alla levande arter och organismers verksamhet och funktioner och allt vad man gör? Så det är väl det grundläggande motivet för alla aktiviteter, så är för det första att överleva, att hålla sig i liv. Och det andra, att föra livet vidare. Och här så, det är liksom det grundläggande. Om vi då tänker på människan specifikt, så människan är en ganska mycket mångsidig varelse egentligen. För att det beror på artens omständighet, artens egenskaper, alltså på vilket sätt evolutionen har då utvecklat olika arter. Så det beror på artens egenskaper och
på miljön, på vilket sätt man då håller sig i liv och på vilket sätt för livet vidare. Men det här att hållas i liv, att så där är människan en av de mångsidigaste varelser med arter på jorden, att människan klarar sig på många olika sätt. Människan klarar sig i många olika miljöer, och därför har människan en större valfrihet än de flesta andra arter. Och nu är det så att eftersom människan har den här valfriheten, så där inverkar de här värderingarna. De inverkar. Det är väl svårt att prata om andra arter, så att vi ska kanske bara prata om oss själva. Men för människan så inverkar de här värderingarna både på det hur vi tillfredsställer våra basbehov, för att i olika miljöer finns olika möjligheter. Vi kan tillfredsställa våra basbehov på olika sätt. Sen beror det på värderingarna, på vilket sätt vi gör det. Och ännu mera styr de här värderingarna, det vad vi gör liksom därutöver, när vi har redan när våra basbehov, primära behov är tillfredsställda. Så de här värderingarna styr ännu mera vad vi gör efter, alltså det som vi gör därutöver. Och basbehoven, de där primära behoven, de ändrar inte, de har inte blivit större på flera tusen år. Vi har samma behov fortfarande som stenåldersmänniskan. Vi är mentalt sett också ganska lika fortfarande. Och vår ämnesomsättning är det där helt, den är identisk med stenåldersmänniskan. Så det har inte ändrat någonting. Det som har ändrat, så det är allt som vi gör utöver våra basbehov. Och det här följande konstaterande som jag ska säga, så tror jag är en av de viktigare här i mitt budskap. Och det är det att alla de här problemen som vi har, som människan har orsakat, så beror inte alls på att när vi tillfredsställer våra basbehov, utan problemen kommer av allt det där andra. Utav det som är onödigt, som inte är nödvändigt. Och som vi försöker tillfredsställa utan att lyckas. Så det är det som orsakar de här problemen. Och det är väl egentligen en ganska optimistisk syn det här, att det borde vara lätt att åtgärda de här problemen. Det gäller bara att sluta med allt onödigt och skadligt. Så lite samma sak som jag pratade om med de här klossarna. Det vad vi tar bort, så det är det där onödiga och skadliga som vi ska ta bort. Det finns ju egentligen bara två, om vi tänker på ekonomiska tillväxten, så det finns bara två resurser att hålla igång den. Den ena resursen är människa, den andra är naturen. Och båda är ändliga och båda är redan på upphällningen. Så att det är det som är stötestenen. Och att tillväxtekonomin har blivit ett gissel, det är drängen som har blivit en herre. Eller en despot egentligen utan hänsyn. Men jag tror i alla fall att det är mera frågan om ett misstag än sån här medvetet hänsynslöshet och egoism utan människan. Det är ett misstag som jag pratade om redan här, som det är svårt att korrigera, därför att det har pågått så länge. Men människan är sist och slutligen bättre än det samhälle som hon har skapat idag. För att människan är ett flockdjur. Ingen klarar sig ensam, och därför har evolutionen utvecklat i människan empatin, solidariteten, hänsyn, samarbetsförmåga, rättvisa känsla. Utan det här så skulle människan inte finnas till något mera. Och det finns fortfarande i oss, men det här samhället tvingar oss att liksom blunda för dem. Så att människan är bättre än det samhället hon har skapat, och därför tror jag, är jag optimistisk, att det måste vara möjligt att korrigera det, bara vi kommer till insikt om det här. Vi behöver en övergång, för det första till en livscentrerad värderingsgrund, och sen behöver vi koppla loss våra tankar och vår mentalitet från ekonomin.
vi ska gå rakt på sak och fråga vad är det människan behöver för ett gott liv. Men människan behöver hälsosam mat, rent vatten, ren luft att andas, ett hus att bo i, värme, kläder, behöver medmänsklighet och samarbete. Varför inte gå direkt på det här då och sluta gå den där omvägen via ekonomin, som är en omväg där allt det här värdefulla trampas. Det där, nu ska vi gå till det här som borde vara orsaken i mitt anförande, djupekologin. Och jag har det här, jag blev utdelat det här som kallas till djupekologins 8 grundteser. Jag ska snart läsa dem. Alla kan läsa innantill, men för att vi ska gå synkront framåt i samma takt så tänkte jag att jag ska läsa dem här. Men det där alldeles först så djupekologin är alltså en livscentrerad värderingsgrund där då livet i sig som fenomen. Så det är det enda egenvärdet som finns i världen och det enda självända målet. Liv är gott, gott liv är gott. Och det är alla värderingars moder. Och, det finns två sätt att förklara djupekologin riktigt enkelt. Så den ena är att säga att det är en syntes mellan naturvetenskap och etik. Att djupekologin bygger på naturvetenskaperna, då bland annat ekologi och biologi som det viktigaste, men de andra finns med där också. Men djupekologin fortsätter där de här naturvetenskaperna slutar och den tillför då etiken, moral, filosofin, samhällspolitiken så att det blir en helhet som blir till en sån här riktlinje, en ledkärna. Och det är ett sätt att förklara. Ett annat sätt är att kalla det till utvidgad humanism. Och det går lite in på samma linje som det här med att en människocentrerad och livscentrerad värderingsgrund, så de förenas. Alltså om vi tänker på humanismens de här goda principerna med empati, hänsyn, solidaritet, samhörighetskänsla, rättvisa och så vidare. Om vi tänker att de här goda egenskaperna eller de här goda sakerna, så de gäller inte bara i förhållanden mellan människorna, utan om de också gäller i förhållanden mellan människan och de andra arterna och den övriga naturen, så då har vi djupekologi. Det är Arne Næss, en norsk framliden filosof, humanist, ekosof, som har myntat det här uttrycket djupekologi. Och han har då tillsammans med en djupekolog, ekosof, som hette eller heter, jag vet inte om han finns mera, George Sessions. Så de har utformat det här som då kallas till djupekologins 8 grundteser. Och jag läser snabbt genom dem här. Vi kan inte analysera allihopa. Det får vi göra sen senare idag, eller om det är någon som har frågor här efter, frågor eller kommentarer. Men om det finns tid och intresse så kan vi återkomma till dem. Men som sagt, jag läser dem nu. 1. Såväl det mänskliga som det utommänskliga livets välbefinnande och blomstring på jorden är värden i sig. Dessa värden är självständiga och de utommänskliga livsformernas värden är oberoende av deras nytta för mänskliga syften. 2. Livsformernas rikedom och mångfald befrämjar fullbordandet av dessa värden samt är också värden i sig. 3. Människan har ingen rätt att minska denna rikedom och mångfald i andra syften än för att tillgodose sina för livets uppehälle oumbärliga behov. 4. Såväl människolivets och kulturens blomstring som det utommänskliga livets blomstring är i samklang med den strävan att stävja befolkningsökningen och på sikt svänga den till en nedgång. 5.
människans nuvarande påverkan av den utommänskliga världen är omåttlig och situationen förvärras snabbt. 6. Politiken och verksamheten måste därför ändras. Det handlar om grundläggande förändringar av de ekonomiska, tekniska och ideologiska strukturerna. Det resulterande tillståndet kommer grundligt att skilja sig från det nuvarande. 7. Den ideologiska förändringen handlar främst om att värdera livskvalitet istället för en högre levnadsstandard. Det ska råda en djup medvetenhet om skillnaden mellan stor och betydelsefull samt mellan kvantitet och kvalitet. 8. De som instämmer i föregående punkter har skyldighet att direkt eller indirekt delta i genomförandet av de nödvändiga förändringarna. Det här är min översättning, tolkning från ursprungliga engelska, och jag har använt till hjälp också en finsk översättning. De här tesernas ordningsföljd är sådana att de bygger på varandra. Man måste läsa dem just i den här ordningen. Och man måste läsa allihopa också tillsammans, för att man kan inte läsa dem i annan ordning, och man kan inte plocka ut någon enstaka heller. För att de bygger på varandra. Och de bygger varandra på ett sådant sätt att här i början, ettan, tvåan och trean, så där finns de här grundvärderingarna och etiken. Och sen grundfakta och vetenskapen står fyran och femman för. Och sen följer samhällspolitiken där vi som berörs i sexan och sjuan. Och i åttan då är den här moraliska konkreta konklusionen av allt. Alldeles kort om Arne Ness, han som sagt myntade det här uttrycket djupekologi, så han var en norsk, han föddes 1912 och dog 2009, nästan 100 år gammal. Han var norsk humanist, pacifist, han var bland annat stor beundrare utav Gandhis icke-våldsprinciper. Och det var han gjorde, han har inte uppfunnit djupekologin, utan djupekologin har funnits som en del av människan ända så länge människan har funnits. Men det var han gjorde, så han granskade miljörörelsen och de människorna som är med. Han granskade deras grundvärderingar och förhållningssätt till naturen. Och han delade in det i två, en grov indelning. Så han kallade det ena till djupekologi och den andra till ytlig ekologi. Och det där ytliga ekologin som ju också vill se sig som någon form av miljövård, så det är i alla fall att om man tillspetsade att se naturen som ett motsträvigt resursförråd och en källa för upplevelser för människan. Och när det gäller miljöproblemen då, så är det närmast att man försöker lindra de här symptomen. Medan då djupekologin så ser naturen som en helhet, en livsuppehållande helhet med ett egen värde. Man ska skydda naturen även för sin egen skull. Och människan är en del av den här helheten och människan är ett värde i sig. Och till miljöproblemen så söker man då i djupekologin så söker man de här grundläggande orsakerna och frågar sig, varför beter sig människan på ett sådant sätt att hon skadar sin egen livsmiljö och de där livsuppehållande mönstren i hela biosfären. Nu av de här teserna så har ännu härligt en ännu mer komprimerad version som lyder som så, att människan har inte rätt att tillfredsställa sina sekundära behov på bekostnad av andra arters primära behov. Sa jag det rätt nu? Ja. Så att jag blandar bort primära och sekundära. Den här enkla principen så skulle förändra egentligen allt. Det är en kort mening, men om vi skulle ha den som ledstjärna, så den skulle förändra allt. Nå, inte allt, men liksom det som är skadligt. Därför att 3/4 av det vad vi håller på med. Så det är just det att vi försöker tillfredsställa våra sekundära behov på bekostnad av andra arters och hela naturens och framtidens primära behov.
Och det är ännu galnare än så, för vi gör det nu redan också på bekostnad av våra egna primära behov. För att människan lider av det vad hon gör redan här och nu. Jag ska börja avsluta här alldeles. Det har gått lite kanske i galopperande fart det här, men vi kan återkomma sen i diskussionen till det här. Men jag ska avsluta med en reflektion om de här begreppen pessimism och optimism. Vi är väl alla medvetna om det att miljöaktivister och ekologer blir ofta utpekade som pessimister och domedagsprofeter. Det får man höra titt som tätt. Men jag har en annan uppfattning om det, för att om jag tänker på den här situationen som vi har idag, om jag tänker mig pessimism då, så jag tycker att den värsta formen av pessimism så är att anse att vi måste fortsätta på den här linjen, med den här inriktningen som vi har idag, därför att människan ohjälpligt är egoistisk, hänsynslös och girig. Det är pessimism. Och att tro att människan är så dålig. Och också, det är pessimism därför också att det samtidigt betyder att en total katastrof är totalt oundviklig. Det betyder det också. Jag skulle säga att optimism så är det att anse att bättre, människan är bättre än det system hon har skapat. Och vi kan medge att vi har gjort ett stort misstag och vi kan korrigera bara vi kommer igång. Det är det som är det stora. Bara vi kommer igång, bara vi erkänner det och kommer igång, så klarar vi av det. Det borde ju egentligen vara enkelt sist och slutligen, för vi borde ju ha ett samhälle som bygger på en livsstil som utgår från människans verkliga behov. Inte någon sån här utsvävning, utan från de verkliga behoven, inte någon sån här imaginära behov eller någon påhittade behov, utan bygger på människans verkliga behov och på symbios med naturen och på naturens hållbarhet. Det borde vara enkelt, bara vi kommer igång. Jo, tack. Det var ungefär vad jag hade tänkt säga. Om det finns frågor så... Frågor eller kommentarer? Simon får säga hur länge vi kan hålla på med. Vi alla som sitter här spenderar på oss. Hur skulle du beskriva att man består de här fyra klossar som jag har? När det består av allt vad vi behöver för ett gott liv, om jag svarar enkelt. Men alltså, vi behöver det som jag räknar upp redan. Vi behöver mat, hälsosam mat, vi behöver kläder, vi behöver hus att bo i, vi behöver... Vi behöver vänskap och samarbete. Våra basbehov, de är ju ganska enkla. Det är mat och kläder och vatten, ett ställe att sova på. Sen har vi några vänner och någon att älska och någon att arbeta med för att få den där brödföda. Och om vi då tänker på
hur livet ska bli också kulturellt eller så här psykiskt gott. Så det finns många, många former utav förströelse som inte alls där på naturen. Finns amatörteater och sång och musik och dans och utflykter i naturen. Poesi. Det finns mycket utav det här goda som inte alls där på naturen. Eller inte alls är väl för mycket sagt. Men ska vi säga, om vi kommer bort från det där att allting måste bli mera och mera och mera hela tiden. Så det är väl det första vi borde komma bort från. För, nåja, jag ska inte prata om mera. Börja på nytt. Men det är fortfarande en ojämn fördelning. Men man kan ju kanske försvara ändå på det viset att vi bor här var vi bor. Vi har en strängare miljö som kräver mera resurser. Ja. Och sen som du var inne på tidigare att det som vi har byggt hittills så har kommit kanske på grund av misstag i ordet som du använder, men att det är ju som omöjligt att skruva hela liksom samhället som vi har, att vi måste ju bibehålla på ett sätt som vi har byggt som också absolut konsumerar och brukar mera. Absolut, till den här värderingsgrunden hör absolut också att värna om den bebyggda miljön. Ja. Vi ska inte som sova bort allt, vi ska inte köra överallt med det där en caterpillar, utan vi ska vårda det som finns, vi ska inte riva någonting, vi ska inte bygga någonting, vi behöver inte bygga någonting på de följande 100-200 åren heller, vi behöver inte ha mera gruvor heller, vi har tillräckligt med metaller, vi ska ta vara på allt vad som finns och vi ska sköta om det, så att jag anser också att städer, tätorter behövs. Så att därför ska vi också vara noga med den bebyggda miljön. Det är ingen logik i det att vi ska försöka sprida ut alla människor. Vi ska dela upp länderna på vissa sån här kvadratkilometer och sprida ut människorna jämnt över hela. Det ska vi inte göra heller, utan nu behövs de här tätorterna. Alltså de här fysiska ramarna som vi har duger gott och väl. Men vi ska leva annorlunda inom de här ramarna. Kan man plantera i alla fall blommor och mat på visst de här fyrtliga? Absolut, på taken av balkongerna och istället för parkeringsplatser och har vi äppelträd. Och de också. Ja, kan du hålla reda på det här, för jag ser lite dåligt härifrån med det här. Jag vet inte vem här framme som ställer den där frågan, men jag tänkte spinna vidare lite på det. Och den där samma saken, det var väldigt intressant det där. Och det har ju sagts det här många gånger, 50-60-talsnivå kunde vi klara oss på allihopa, och vi ska fördela det jämt och sådär. Men om man tänker sig den allmänna nivån, konsumtionsnivån, men kombinerat med det som finns idag då av teknik och så, för det är ju svårt att tänka sig att det skulle på något sätt försvinna. Om vi skulle leva på 50-60-talsnivå resursmässigt så blir det ju knappast den typen av samhälle som man går tillbaka till. Men den konsumtionsnivå kombinerat med det vi har idag, och hur skulle du beskriva det samhället? Det tycker jag är en intressant fråga som jag skulle gärna ha ett svar på. Ja, det var nog en stor fråga det där, man ska beskriva det där samhället, men det där, jag håller helt och hållet med att det där, och det var egentligen det som jag syftade på när jag sa att med den här resursanvändningen så kan vi skapa ett samhälle som är bättre än både 60-talets samhälle och både bättre än dagens samhälle. Så det var den nya kunskapen som jag tänkte på då. Och en del av den här nya tekniken, allt är ju inte dåligt som har kommit till. Alla nya uppfinningar är inte dåligt. En stor del är dåliga därför att det tjänar bara det där habegäret och bara ekonomiska tillväxten. Så de slopar vi. Men det finns massor med goda nya uppfinningar. Och det finns mycket nya kunskaper. Vi har bättre kunskaper om odling idag, vi har bättre kunskaper om biologi, vi har borde ha bättre kunskaper om psykologi. Och
de här goda kunskaperna ska vi använda, och också den delen av den här nya teknologin som inte är på naturresurserna, så, och som inte innehåller problem avfall som den största delen till exempel av elektroniken idag, så är ju, det är ju långt ifrån miljövänligt. Vi har 50 miljoner ton elektronikavfall per år. Största delen är problemavfall som dumpas i Afrika någonstans. Så, sånt ska vi slopa, men det finns inom läkarvetenskapen, det finns massor med goda nya tekniker och uppfinningar och kunskaper som vi ska använda. Men vi får nog sitta ganska länge om vi ska göra ihop ett liksom en hel bild och ett totalt program om hur det samhället ska se ut. Men det borde ju vara de som sitter och bildar regeringen och som ska syssla med de här frågorna. Jag tror en kort fråga och så tar vi kaffepaus. Där var en, åtminstone där långt bak som har. Vi tar en fråga så tar vi sen senare på den diskussionen. Jag ser åtminstone en där långt bak som har länge haft. Så här, om vi ser på hur människan fungerar som varelse och flockdjur, så att så länge som man ser att det här systemet som vi har nu är ett bättre system att överleva, eller ett system att överleva överhuvudtaget, så tänker jag att man antagligen kommer att fortsätta med det. Och att de som tjänar på det här systemet, så de kommer att försöka hålla den här skrämselpropagandan också vid liv så länge som möjligt för att pressa ut det sista ut. Det märker vi nu under regeringsförhandlingen, men det ska käras ner, det ska liksom en våld igång igen. Men att sen så småningom så kommer hoten att bli så stora att då kommer människans överlevnadsinstinkt att rikta in sig mot något nytt. Och att det viktigaste skulle vara egentligen att vi skulle kunna föra inte bara diskussioner, att så småningom börja bygga upp alternativa strukturer så att den här övergången sen ska bli möjlig. För att inte bli en alltför brutal och våldsam övergång. Vad säger du om en sån dag? Ja, exakt. Det är precis. Jag skulle använda precis samma ord. Alltså den där kollapsen är oundviklig. Vi kör in i en kollaps. Alltså det här systemet kommer att kollapsa. Alla forskare, alla antropologer, alla samhällsforskare är totalt utav samma. Alltså de som är seriösa. Så det kommer att kollapsa. Det finns inga andra möjligheter. Frågan är bara på vilket sätt. Och precis som du uttryckte det så... Vi borde ju göra det så balanserat som möjligt. En mjuk landning och inte liksom kämpa på och försöka högre och högre tills allt brakar ihop liksom i en total kollaps. Så det är det som det handlar om, att vi ska göra en mjuk landning nu. Och se till att den här kollapsen blir balanserad. Att det är så få som möjligt och så lite som lider av det. Vi tar den ena frågan här och så gör vi så att Lars börjar korta och sen hänger vi där en kaffepaus. Ja. Hej, jag är Daniela Lager och jag jobbar med teater och jag håller på med att informera teater- och kulturvärlden om hållbar utveckling. Som du sa, amatörteaterna har sitt på det torra med det där. Vi har funderat mycket på en sån grej att egentligen så har våra politiker har ju fel förhållningssätt i hela grejen. Och vi funderar på olika sätt att liksom komma åt dem, att få dem att förstå och få dem att öppna upp ögonen. Och jag tror att det är väldigt mycket det att de har helt enkelt en tid, de är så inne i sitt eget res, att de har helt enkelt en tid att se the big picture. Har du någonsin funderat ut att hur man skulle kunna komma in till kärnan och ta den till ett sånt här seminarium till exempel, eller säger ni bara att ni har tid? Några konkreta råd har inte jag, men så mycket kan jag säga att det här är ett av de
områdena som jag personligen har funderat mest på. Eftersom, men jag har funderat på det kanske ur en annan synvinkel, men det är alldeles tydligt nu att det räcker inte med den här kunskapen. Vi vet att vi står inför en ekologisk och en social kollaps. Alla forskare kan påvisa det vetenskapet, men det räcker inte. Så det måste finnas någonting mera än det där bara kunskapen. Och där tycker jag att kultur och konst är det som kan nå hjärta på ett sånt sätt att det verkligen inverkar. Så att det är någonting som jag har funderat på mycket de här sista tiderna. Att hur vi ska få med alla de här kulturella kretsarna och konst, alla de här tvärkonstnärliga projekten och allt. För att dels att de är värdefulla i sig själv, som jag uppskattar mycket, men också de kan bidra till det här. För att det behövs någonting som når hjärtat. Det räcker inte med kalla siffror och vetenskap och fakta. Så det är absolut nödvändigt att vi ska få med politikerna i konst och kulturen, och sen också att allt samverkar till att bygga det här nya, hållbara, mänskliga, ekologiskt hållbara samhället. Tack, det var den finaste bekräftelse jag kan få. Jag fortsätter kämpa! Yes.